När särbom ringde och bara åker gång på gång att det var ju tvungen att liksom ställa undan bilen och köra in i garagen. Och jag tyckte det var dåligt, pustade ju lite grann, det var väl ingen fara. Men helt plötsligt så var det strömlöst och telefon var tom och det började blåsa plåter runt från grannens loga. Då förstod jag att nu är det allvarligt. Mamma dog 75 och sen var det ju hälften delägare i gården då. Köpte ut syrran. Bosatte med. Sen har vi bott där. Jag håller på i skogen och hade slaktdjur och jobbar som murar. Det är 220 hektar, jag tror det är 170 produktiv. Och det är blandat mest tall och det ligger i två olika skiften. Ett hemskifte och ett utskifte som fäbodvallen ligger på. Så fort man är ledig liksom har tid, då åker man ju dit. Och badar bastu och fiskar lite abborre ibland och jagar runt omkring. Andra morgonen vaknade man ju då. Det syntes ju ingen mer än det var fullt av plåter ute på gårdsplan och grannen. For ut i skogen och tittade. Och då syntes att det låg i huller och buller överallt. Man tänkte när man kom ut att alltihopa var väck. Och det var ju nästan bara hemskift där då. Och på fäbodvallen det såg det bedrövligt ut. För det låg över dass, över lagorn, över hundgården. Låg överallt där. Det hade blåst omkull 1300-1400 kubik. Och sen började jag forska i vem som kunde ta hand om virka. Så är det ju bra rotkoppar, för då kan de gå i... Det var många förtvivlade markägare som ringde och en del var i panik. Vad ska jag göra och hur och när och allting. Det är ingen panik. Utan virket kan ligga jättelänge faktiskt, så länge det ligger kvar med rotkontakt. Här hade det blåst och låg över dasset fler och över hundgården och... Jag var i Holmen för att det var en kompis som hade dem avverkat på olika ställen där. Och någon fler i byn också som har virke. Och de har sagt att det har funkat bra och fått bra priser. Och så att de tar ut nog mycket typ timmer och det mesta av skogen. Och att de inte förstör i skogen. Och det har funkat bra med Holmen. Jag heter Stormen direkt då. Om man så önskar så försöker vi göra en helhetslösning. För det första att få en bra överblick över hur mycket som har blåst omkull och vart. Och bedömer när vi kan avverka, vilka maskiner som behövs. Men vissa leverantörer vill rotkapa själv till exempel. Men har man inte den utbildningen och vanan då kan det vara livsfarligt. Jag har ett litet sågverk och det är en vanlig cirkel. Det mesta virke som jag såg och skärde, det är renovering i hus och det mesta gått till. Sen ingår ju skogsskift i Storhands jaktlag då, så vi jagar älg på 5000 hektar som tillhör byn. Jakten är ju liksom det man mer eller mindre lever och hundan är ju det stora. Och i 300, en finspets och två älghundar och det är det liksom som det hela hösten är ju. Jag försöker att vika så mycket tid det bara går. Det bästa med skogen är att det är fritt. Man gör som man vill. Frisk luft då. Och bara komma ifrån folk som jagar en. Och där får man vara tillfreds.